Så att contents ett möte som vi säger. Ja, men välkomna på scen. Klara för att köra. Hej, jag heter Maria och jag jobbar på Tooby Nordic. Vårt mest kända varumärke är fritidsresor och vi säljer semesterdrömmar. Jag är ganska långt från min vardag. Jag jobbar på interna IT-avdelningen. Och där brottas vi med samma problem som säkert de flesta andra interna IT-avdelningar gör också. Vi har driftstörningar, vi har legacy systems och vi har en och annan ilsken användare också. Och jag heter Jocke och jag är där och försöker hjälpa dem att bli lite bättre i sitt utvecklingsarbete, denna oglamorösa organisation. På Tooby Nordic har vi något som kallas solen. Förlåt. Den här presentationen ska handla om vikten av att ha rätt vision för att driva ett systematiskt förbättringsarbete. Och här kommer solen. Det är inte så viktigt vad detaljerna är här, men den här är väldigt starkt förankrad. Det är visionen för företaget, Making Holiday Dreams Come True. Och den här solen visar också våra strategiområden och företagets mål. Här syns också våra värderingar. Och det här är sånt som alla medarbetare kan och man kan bli uppringd när som helst och få lite frågor på den här sånt man säkert vet om vad som gäller. Och verksamhetsutveckling i stort bedrivs också i linje med de strategiområden som finns här. Det är en jättefin sol, Maria, men hur har det funkat på IT-avdelningen i dagliga arbetet? Nej, det är just det. Att den ligger väldigt långt ifrån de processer som vi har, den vardag som vi jobbar med på IT-avdelningen. Så här har vi i IT-ledningen, som jag själv ingår i också, jobbat ett par år faktiskt med att försöka hitta bra IT-strategier och IT-mål som kan driva vårt förbättringsarbete. Och det här har inte alls gått särskilt bra. Vi har inte lyckats hitta några riktigt bra utmanande formuleringar. Och kan vi inte göra det för oss själva i IT-ledningen så blir det ännu svårare att kommunicera någonting tydligt till personalen. Och vi lyckas inte få något. Vi lyckas inte driva förbättringsarbetet på ett bra sätt. Men samtidigt, när vi har hållit på med det här, då lite toppstyrt strategiarbete, så bubblar det av initiativ från individer, från utvecklingsteam, från projekt. Så det finns en väldigt fin potential att handla om. Men det är jättefint med alla det här goet som finns i organisationen. Men hur vet vi att det kommer framåt då? Nej, det gör ju inte. För att eftersom vi inte har några bra strategier eller mål för IT så går ju inte det här i någon samlad riktning. Och vad det är så kan vi inte mäta någon effekt av det förbättringsarbete som görs. Och vi tar inte vara alls på den potential vi har. Så här kände jag att vi har ju helt kört fast. Vi har problem med våra strategier men vi har samtidigt en bra potential. Så att vi behövde få lite inspiration utifrån för att komma vidare. Och vad kan man göra idag då för att få lite inspiration? Jo, då kan man alltid fråga på Twitter. Och det gjorde jag och fick tips av Jocke att titta lite på Toyota. För om man tittar på Toyota så har vi ju nu insett att det som först kanske verkade vara ett jättesmart sätt att sätta ihop bilar och sen kanske var ett antal filosofier och principer för hur man ska sätta samman bilar. Det de kanske egentligen är bra på är förbättringsarbete. Att utnyttja kraften hos 300 000 medarbetare varje dag att driva förändring och förbättring. Och det här gör man i form av beteenderutiner eller kater om man vill vara lite cool och prata japanska. Håkan Fors pratade om det här igår lite grann så vi tar det väldigt fort. I våra normala företag som inte är Toyota då, så är det mer ut så här som den här vänstra kolumnen. Det vill säga man har mycket som händer, men man har ingen riktig systematik. Man vet inte riktigt om man kommer framåt. Det går lite åt olika håll. Man har ganska långa, stora förbättringsprogram som pågår då, som sen dör ut och ingen vet om man fick någon effekt av det.
det man egentligen behöver kanske den här högre kolumnen. Alltså att man involverar medarbetarna i förbättring och förändring varje dag. Man har ganska, ganska små initiativ, men man vet att man kommer framåt. Och de är ungefär åt samma håll. Men Jocke, så här ser det ut hos oss då. Så här olika. Så att, vad kan vi göra? Jo, vi kan ta lite inspiration av naturen. Vad är det som får de här solrosorna att rikta in sig åt samma håll? Det finns en stark ljuskälla som pekar ut riktningen. Så vad är det vi behöver? Jo, vi behöver naturligtvis en stark gemensam vision. Men det här är inte en vanlig vision, utan det här är en vision för förbättring. Och det är någonting helt annat än de här vanliga visionerna som en företagsledning brukar kläcka ur sig efter någon blöt eller på en kursgård i Bergslagen. Det här måste vara lite mer konkret. För det första, vi vill att det ska vara inspirerande, utmanande. Realism är inte speciellt viktigt här. Vi vill att det ska kunna ge tydliga affärsfördelar. Vi ska se att om vi gjorde det här, då skulle det kunna bli ett fantastiskt företag. Det måste vara relevant för den process som vi arbetar med. Den får inte vara för långt ifrån den. Den måste vara specifik, eftersom vi vill veta om vi kommer närmare den. Då kan det inte vara för luddig. Och den måste troligen mätas på flera dimensioner. Den måste peka på lite olika saker, därför att det som vi håller på med är så pass komplicerat, så att man bara mäter i en dimension så skulle det bli väldigt konstigt. Och bara för att ni ska få ett exempel här, så titta på Toyotas vision för biltillverkning då. Notera biltillverkning här nu. Bilarna ska inte ha några fel när de lämnar bandet. Det ska vara one piece flow, det vill säga man ska jobba med en sak i taget utan mellanlager i rätt sekvens i rätt tid. Man ska ha 100% värdeaderade aktiviteter, det vill säga inget slöseri. Och som alla förstår här så nu pratar vi helt om det. Varenda liten förflyttning skulle innebära slöseri. Och ingen människa skulle komma till skada i den här tillverkningen. Men nu är ju det här bilar. Det är ju inte riktigt vad vi håller på med. Helt rätt. Så först måste vi säga, vilken process är vi pratar om? Jo, vi har naturligtvis verksamhetsprocesser så här som går ut till kunden. Vi jobbar på en IT-avdelning. Verksamheten jobbar med IT-system. Parallellt med den så pågår en annan process. Verksamhetsutveckling. Och i den, eftersom det är allting sitter i mjukvara idag, så måste de ju förändra hela tiden för att kunna bli bättre. Och det är den processen jag menar här. Det är den som är relevant för IT-avdelningen. För här går det beställningar så att säga till IT-avdelningen och sen leveranser tillbaka till verksamheten. Så kunden här kanske mer är en verksamhetsansvarig. Och man kan naturligtvis inte överföra innehållet i en sån här vision. Det är ju helt irrelevant. Det finns alldeles för stora skillnader i kontexten. Bara det att Toyota jobbar med fysiska produkter, vi jobbar med information som till stor del är osynlig. De jobbar med tillverkning, vi jobbar med produktutveckling. Två helt olika saker. Men tanken på att ha en stark vision som driver förbättringsarbetet, den på metanivån, den kan vi överföra. Och det är det vi har försökt göra. Så det här är vårt lilla försök då. Ett första försök till hur en vision skulle kunna se ut för ett sånt här arbete. Det här är vårt utkast för IT på Tyskondik. Jag är lite mer kundnöjdhet förstås, eller verksamhetsansvariga. Medarbetarna har ett större fokus än kanske hos Toyota. Att det utvecklare används förstås. Så har vi med ett förvaltningsperspektiv som är jätteviktigt. Och ledtid och kvalitet. Den här vill vi jättegärna diskutera under eftermiddagen. Om det finns fler som jobbar med det här eller tittar på visioner för sina processer. Jag kan bryta in där och säga att NPS Net Promoter Score. Den här frågan om man kan bli rekommenderad. Och sammanfattningsvis då, så har man en svag vision eller kanske ingen vision alls, så blir det väldigt svårt att driva ett systematiskt förbättringsarbete. Medan om man har en stark och inspirerande gemensam vision så kan man driva ett proaktivt förbättringsarbete och man får också ett bra verktyg för ett gott ledarskap.